det var någonting som slog mig här om ganska nyligen när jag pratade med en av mina partikollegor om hur lite man nu för tiden är överhuvudtaget tänker på liksom mer allvarliga frågor så här på vanlig invånarnivå. Alltså att man inte måste vara en aktiv politiker för att kunna vara intresserad av kanske mer allvarsamma politiska frågor. Och då tänkte jag att det skulle vara ganska kul att samla folk, kanske gärna också över partigränser, men att vi samlar dem till olika samtalskvällar eller vad vi nu vill kalla dem. Men där man kan få diskutera olika teman och kanske bjuda in föreläsare som kommer och föreläsa om någonting som de kan dra. Och sen folk som får prata och får ställa frågor förstås och träffa varandra. Gärna faktiskt över alla möjliga gränser, både åldersgränser och partigränser. Och hitta ett, jag tror att det skulle behövas hittas på något, samlas alla föreningar och lite kommunen eller partierna kring någon sorts något nätverk, under kanske ett gemensamt nätverk som skulle kunna liksom stå som organisatör för sådana kvällar. Det skulle liksom göra det lättare och någorlunda neutralt. Sen måste man hitta en neutral plats också där man kan ha sådana här situationer. Men alltså det finns ju vad som helst man kan göra. Men jag har blivit ivrig här med tanke på att aktivera folk lite. För jag tycker att folk är lite för passiva och jag tror att det är bara en vanlig sak.